Välkommen tillbaka till skyttebloggen. Ni som har följt oss ett tag, ni vet ju att jag är otroligt pedantisk för mina vapen och att de ska vara rena hela tiden. På både gott och ont. Jag är nog en av de här som skulle kunna vårda sönder mina vapen. Rifle CX från Polen, de har skickat med ett kit för att göra rent med. Och så stort tack till Rifle CX i Polen och Kruttunnan Järfälla som har gjort det här möjligt. Till en början ska man alltid kolla att vapnet är tomt. Har vi en AK så är det magasin ut. Så måste man säkra av. Öppna slutstycket. Titta in. Kan även känna. Klicka säker riktning. Nu är vapnet säkert. Rifle CX, de rekommenderar att man har de här plasthandskarna. Jag tycker det är väldigt trevligt. Det är fortfarande kemikalier vi arbetar med. Det är absolut inga farliga, men slipper man att det håller på och luktar och sådär. Ta bort topplocket, rekylfjädern. Slutstycket, lyft på den. Då får ni upp gastuben. Det skulle bli väldigt intressant att se hur ren den här blir. För den här har jag haft jättesvårt att göra rent. Och det är egentligen det här du behöver för att göra rent AK:n. Vi börjar med pipan. Så då har de ju deras bore foam, eller pipskum eller vad man säger. Så kommer vi skaka i 30 sekunder. Och då kör du in den i pipan. Sådär. Så håller du för med fingret. Och så kör du. Så ska det vara rikligt så det kommer ut ur där också. Så, perfekt. Ska det här ligga och verka i ungefär 10 minuter. Så lägger vi den där så länge. Så nu ska vi spraya lite grejer. Så då tar vi den här deras absorberande dukar som är otroligt effektiva faktiskt. Och då så kör vi deras rengöring. Och det är en kemisk composition som alltså det är typ häxkonst. Här var det däremot värre. Om man tycker att det är svårt att komma åt så kan man alltid använda en typ av borste. Antingen i koppar eller nylon kan man borsta. Bra med den här då ifall det nu är, om det nu är lite korrosivt, lite roster i. Kan man ju rent fjädern. Som ni ser. Så det var lite häftigt faktiskt. Det där ser ut som att det är faktiskt rost. Då tar vi en duk så gör vi rent det vi kommer åt. Kan man ta lite tryckluft. Så, torrt och fint. Så nu kan vi titta lite närmare på pipan. Och då börjar vi med att spraya lite rengöring. Gasblocket. Och så även ner här nere bland avtryckarmekanismen. Också väldigt svårt att komma åt annars. Tacksamt med den här sprayen. Sen när man drar pipan. Väldigt viktigt att dra den i kulans riktning. Så att när du drar en pipa ska du alltid dra det framåt. Ja, som ni ser. Rifle CX. Då säger jag att man ska dra typ 3 gånger. Om den inte är ren då så kan man köra pipskummet igen då. Men det behöver inte ni se ifall jag kör igen. Och då kan man torka bort det värsta. Det man kommer åt i alla fall. Som ni alla vet, alltså en AK behöver ju inte så mycket vård egentligen. Speciellt inte om man inte skjuter så mycket korrosivt. Men det är ändå bra att göra med vård ibland. Jag tycker om att göra det för att det låter väldigt härligt när allting är nyoljat och nyfettat. Den mekaniska klick-klick. Så är det lite fräscht, som att jag också plockar isär och visar grejerna väldigt ofta för människor och så på events. Nu är allting rent, men det är ju inte, nu har ingen skydd. Så då har de en sån här. Det här är en teflonspray som ger en skyddande hinna. Och den lagar mikroskopiska repor i metallen. Och den är säker att använda på plast och på trä. Det är inga konstigheter alls. Så kör man den. Sen när den fått götta in sig lite och torkar av resterna så har den kvar en hinna. Och det är inte så att det är liksom en oljig hinna på något sätt. Det gör också att den luktar helt okej. Det luktar inte äckligt på något sätt. Så det är inte stark lukt.
Och det är då som man inte kommer åt, det kör man ju bort med tryckluft. Och det här är någonting som jag tycker om väldigt bra, för väldigt mycket, som att det har varit svårt, för mig så är det svårt att komma åt vissa ställen på vapen. Där man måste ha en tops eller någonting. Men här är bara att köra med tryckluft. Det är torrt och fint. Och den här teflonsprayen då, den hjälper ju också till att skydda mot rost och annan korrosion. Klart! Och då ska vi också olla in den. De flesta brukar fetta in sina AKs och då har de ett teflonfett. Det funkar ända ner till minus 60 grader. Så även ni som är uppe i Norrland och säger nej, jag kan inte ha fett för det fryser igen alla mina vapen. Det här kommer inte göra det. För om det är minus 60 grader, då har ni andra problem. Det som också är bra med det här fettet då, det är att alltså det kommer att bli skitigt, det kommer att bli sotigt. Men det kommer att sätta sig på fettet, så när du städar nästa gång och bara drar av det så åker all smuts av. Liten dutt på rälsen här. Under den. Även här under. Kan vi ta den här så vi inte fettar ner en massa annat. Rekylfjädern. Väl oljat. Så nu kommer den här säkert funka i 7000 skott till. Här, då har de faktiskt en grafitspray för att skydda mynningsgängen. Eftersom att jag tar av och på den som ofta när jag testar olika ljuddämpare och mynningsanordningar så kommer inte jag använda det. Men Rifle CX de rekommenderar starkt att man har det om man kör med samma mynningsanordning hela tiden. En ren och väldigt fin AK. Det som de också har, de har den här grejen. Det här är en av deras uspar skulle jag säga. Det är att man får med den här. Det här är en tvål som man får bort tungmetaller. Så att bly, vad nu är annars är kvicksilver eller vad som helst. Sen den tar bort tungmetallerna. Så om du har hållit på med mycket ammunition och laddat och sådär, då har du väldigt mycket skit på fingrarna. Och med den tvålen så får du bort den. Och det är värt så mycket, för att det är ofta som man kommer hem med skitiga fingrar och det luktar konstigt. Och ni som använder mycket bly och sådär och inte har barn och vill ha barn, ja, man kan ju inte skydda sig för mycket. Ja, så gör man en AK på ett väldigt bra och fint sätt. Ett jättestort tack till Rifle CX i Polen som skickar de här grejerna till mig så att jag kan hålla ordning på mina grejer. Stort tack till Kruttunneln i Järfälla för att det fick det här att funka. Och sen ett stort tack till er som har kollat. Hoppas att ni tyckte det var intressant. Det tycker jag i alla fall. Jag är väldigt imponerad över hur bra de här grejerna funkar. Till nästa gång, glöm inte att doktorn alltid ordinerar med en bly och sök till hemvärnet.